Så där ja, välkommen till en ny video. Jag kan börja med att säga att som ni ser så har flerträdsfjädern gått av. Det hände faktiskt här idag. Kojan är på väg hit så att det ska fixas inom en snar framtid. Sen är även tryckställaren håller på att ge upp, så att det är därför armarna öppnar och stänger ibland och ibland inte. Nu har vi hållit på att rigga alla kameror och så oljan har blivit lite kall. Så då brukar han småjävlas ett tag. Så den kommer hoppa igång, men det ska också bytas. Vi har varit utan kojan ett tag. Som jag sagt tidigare har vi varit ganska långt bort och kört, så att kojan har fått blivit kvar med skotaren, så de har haft någonstans och övernatta. Och nu har ju vi i skördan flyttat lite närmare då, så att vi har inte behövt den på samma sätt. Så där får man turas om lite grann. Och sen har även ni som följer oss på Instagram sett att jag har ju hållit på att lova det nu ganska länge att vi ska släppa lite nya produkter till shoppen. Så det har vi äntligen blivit klara med nu. Designen har väl varit klar ganska länge. Vi har hållit på att prova lite olika sådär för att få till ett snyggt tryck. Det är lite svårt när man gör det från en bild. Så att i början så gjorde vi, för ni som inte har sett den så kan vi klippa in lite olika produkter här eftersom jag pratar om dem. Men det är ju de bild på skotaren. Och vi var tvungna att göra den lite tecknad för att få till en bra kvalitet helt enkelt. När vi hade den som bild i början så var det för mycket grått och suddigt och sådär, så att det var inget bra. Och sen har vi haft lite problem med att prova ut tröjor och hoodies också. Det är ju ganska lätt att hitta hoodies billiga så här man kan trycka på, men då blir det en fruktansvärt dålig kvalitet och det var ingenting vi kände att vi ville ha, så att vi har sökt ganska länge efter en tröja med bra kvalitet helt enkelt. Och sen har vi även velat hålla ner priset så mycket som det bara går, för det där är ju ingenting vi tjänar pengar på. Det där är ju nästan en minusaffär om man räknar in arbetstid. Annars är det som plus minus noll i princip. Och det är ju samma med doftgranarna. Där har vi hållit på och ganska länge försökt få till allting så att det ska bli okej. Det är mycket jobb med om man ska sälja någonting som innehåller kemikalier, så måste man ju fixa något nummer och så måste det vara godkänt för att säljas. Det är en himla rörare där. Men nu är det i alla fall ordnat, så att det tog lite längre tid än väntat, men skönt att ha det klart. Tanken är väl även framåt att vi ska fylla på med lite roliga grejer. Kanske en hoodie med skördarmotiv, vi får se. Hjullastare, ingen aning. Kanske någon mössa, fulmössa. Vi får helt enkelt se vad som trillar in, men har ni några bra idéer så får ni gärna tipsa om det. Så för ni som inte förstod det eller har sett det, så är det alltså t-shirtar, hoodies, doftgranar och som vanligt då, från förr i tiden kepsar som finns att köpa där. Om vi ska surra lite skog, otroligt klen gallring. Det här är ett köp, medelstam 003, riktigt klent. Men det är ganska fin körning ändå, får jag säga. Jag har ingen problem med att det är klent faktiskt. Det är ganska roligt. Ja, och sen har det passat oss ganska bra, för skotarna har legat efter. Då det har varit väldigt långt att skota. Så det här är ju verkligen som att bjuda in skotan till match igen. Man hugger ju inte många kubik här per dag. Men det är till stora delar röjt. 15 hektar stort. Så att man ska inte klaga. Riktigt fint. Idag är det tisdag, så att i helgen kommer vi spela in 2 eller 3 videor. Vi kommer filma runt vid garaget där vi har gjort klart egentligen det som var tänkt att göra här i sommar och även lite mer.
Så att jag kommer filma en liten uppdatering hur det går hemma på garageplan, maskinhallen. Vi kommer visa lite nya redskap till hjullastaren som vi har handlat. Och så kommer vi även filma lite skogsvideor. Så går allt som tänkt i helgen så kommer det komma mycket roligt här framöver. Och sen fick jag även en bra kommentar på YouTube i förra videon att jag skulle surra lite om aptering och sånt. Och det är ju kanske lite svårt att göra i det här beståndet, men jag tänkte även jag ska visa hur det går till, eller i alla fall hur det ser ut på våran dator. Jag ska försöka se om man lyckas hitta någon timme kanske. Annars får jag bara peka hur det skulle ha sett ut om det var en timme. Och när det är ett sånt här bestånd så gäller det ju att inte ta för hårt. För när det är så klent så ska det ju stå ganska tätt om man ska se till grundytan. Vi måste ju dock ta oss fram. Så att även om vi försöker göra smala vägar så blir det ju en stor del av uttaget i själva stickvägen. Det blir ju att man får tänka liksom och se det här som en långsiktig investering. Att när man då ska andra gallra så är vägarna klar. Och så får man använda samma vägsystem. Det är lite utmanande terräng. Verkligen inget svårt eller så, men det är som vanligt, det går inte att lägga vägarna riktigt hur man vill, utan det lutar för mycket för att kanske lägga dem optimalt. Så det är lite åsigt och sådär, så att det blir väl även där lite bredare stickvägar just vid svårare partier då, när man ska ta sig över någon sten eller göra någon sväng eller någonting. Samt att det blir lite mer stickvägsareal än om det hade varit helt plant och man kan lägga upp den som man vill. Nu blir det liksom någon sån här liten kort väg där man får längst upp köra någon korsning och sånt där. Och det är väl ingenting man vill om man får välja. Och så är en till grej när det är så här. Nu är det minus 14 ute tror jag. Och det är ju det är inte jättekallt, men det är tillräckligt kallt för att träden ska bli ganska sköra. Och även kvistarna. Så när man gallrar sån här skog när det är kallt, egentligen all skog, men det är väl framförallt tall som är det känsligaste, så måste man verkligen tänka på vart man fäller. För om jag fäller in i ett annat träd som man normalt sett kan göra, så kommer jag kvista hela trädet och så står det kvar flaggstänger. Och det är inte särskilt snyggt. Men det är lite tur, eftersom att, eller tur, det är väl skickligt av markägaren, men eftersom det är röjt och så är det inte jättetätt. Hade det här varit i Skåne hade det ju stått liksom supertätt, men här står det inte så tätt, så att det gör det ju även ganska lätt att fälla i luckor. Men det viktiga är väl bara att man tänker på det och vet om det. Jag kan tänka mig att om man är ovan att köra när det är kallt och så är det bara kallt några dagar per år, då kanske man inte tänker på det på samma sätt, och så gallrar man när det är mörkt och då ser man inte topparna. Så när man kommer dagen efter så är det bara kvar flaggstänger, det är inte jättekul. Så det är väl ett litet tips, men de flesta vet nog om det. Sen är det ju tur att flerträdsarmarna i alla fall funkar, för annars hade det ju inte gått att köra den här körningen. För sån här körning går ju inte runt om du inte har armarna. Här måste man ju liksom plocka på sig många stam i timmen för att helt enkelt få ihop ackordet. Och för ni som inte riktigt vet hur det funkar, så är det ju att i skogen, så nu ska jag inte tala för alla, men för de allra flesta så får man betalt per ackord, alltså per kubik man hugger. Och är det så här klent 003, då måste du hugga 100 träd för att få ihop 3 kubik. Så om man skulle hugga 100 träd i timmen, då hugger man alltså 3 kubik i timmen. Och så ska man ofta försöka få en timpenning på, jag har ju för övrigt en video om det här som ni kan kolla på där jag pratar lite ekonomi.
Vi kan försöka länka den här uppe så får ni klicka vidare om ni vill ha lite mer ingående förklaringar. Men hugger man då 3 kubik i timmen i sån här skog, 100 träd i timmen. Det är ju kanske lite lågt, men vi räknar på det för att det är enkelt. Så har man en skördare, beroende på skördare så vill man väl säkert ha i alla fall 1600 kronor i timmen kanske om det är så här klent. Så då måste man ju alltså ta 1600 delat med 3, så det blir ett väldigt högt kubikpris. Det blir ju lite mer än 500 då, 530 kronor per kubik för bara skördan, och det är orimligt för då går ju markägaren back. Men liksom för principen så förstår ni, så att hade man då huggt 200 träd i timmen, då hade man alltså kört in cirka 3000 i timmen. Så att i skogen får man betalt man kan egentligen säga att det är per kubik eller per träd. Och då finns det liksom en lista då, så att ju grövre det är, ju mindre får man per kubik. Här ska vi se, nej, det var en barmassa. Och det är samma på skotningen, då finns det lite olika parametrar, men det största grejen som påverkar på skotning, det är om det är slutavverkning eller gallring, och sen är det hur långt det är att skota. Alltså hur långt man måste köra med lasset. Måste man köra lång sträcka så tar det såklart längre tid att skota. Då kör man mindre kubik i timmen. Så då får man mer kubik eller mer kronor per kubik. Så det är det här tycker jag som gör skogen lite rolig, att är man en duktig chaufför och hugger mycket så kan man ju även tjäna mer och hugga in mer till företaget. Sen om det är sämre körningar eller vissa typer av kontrakt, då kan man ju också köra som många gör på entreprenadsidan, bara på ren timtid. Man får en summa varje timme man kör helt enkelt. Det är ju ganska enkelt. Och sånt brukar ju även tillämpas om man gör specialgrejer, till exempel larvflyttar, alltså att man hjular till nästa post, eller man bygger en bro, eller man kavlar, eller sådana grejer får man ju timtid på ändå då, för det är ju som utöver körningen. Men det gör det även viktigt att tänka på kvaliteten, för man kan ju inte bara safta runt och tänka på liksom produktion, utan det är ju inte fränt att hugga mycket om man gör det dåligt. Till exempel att det är massa stamskador, eller som jag sa, det där med att man fäller sönder skogen. Vi ska se om jag lyckas fälla sönder någon med mening. Det här trädet ska jag ändå ta. Så man då hade liksom fällt in i det här, och så hade man, ja, det lyckas jag ju knappt, men det kanske syns lite grann. Det var inte så högt träd, men ni ser ju, det är liksom rensat på kvistar här. Men om man fäller en liten grövre på en lite klenare och så in, då rensar man på kvist. Då hade det här varit på sommaren, då hade det liksom inte märkt, men nu ser ni liksom hur lätt det går av. Och sen är det ju sånt här man menar med stamskador, liksom att man har varit in i träd. Vi säger att det här trädet ska ha stått kvar. Då hade det här varit en stamskada, och det är inte så snyggt att lämna. Tyvärr händer det ju, och det kommer ju alltid hända hur noga man än är. Men det gäller ju att minimera dem till så få som möjligt. Så kör man runt och bara liksom slår så att det är stamskador överallt, körspår, ligger virke kvar, dåligt gallrat. Till exempel att man bara gallrar träd som är nära maskinen. För det går ju mycket snabbare att gallra träd som jag nyss gjorde vid vägen än att jag tar ett träd här ute liksom. Så det kan man väl också, det har man väl också sett liksom, de som bara vill hugga fort, de tar bara träd nära, så lämnas det som en ogallrad zon där i mitten. Och då funkar det liksom inte. Det är inte fränt att hugga mycket om man inte sköter kvaliteten. Där kan jag också se vad som händer om man fäller fast. Nu får jag ta det där trädet på nästa väg. De är väldigt sköra. Så typ om det hade sett ut så där liksom överallt, att jag inte hade tagit rätt på det där trädet, bara låter det vara liksom, eller att det hade stått halvlutande, och ja, det är inte så snyggt. Och
då brukar jag göra så här som jag gör nu. Jag matar ner trädet i backen. För då kan jag styra vart jag vill fälla den. För aggregatet orkar sällan. Ja, men bra. Här är det nästan på att fälla sönder ett träd. Kanske inte syns, men... Har vi tur syns det från drönaren hur det vart. Nej, men om man liksom ska veva runt med trädet så här i backen, det säger att det vill fara framåt, och som det fastnar i någon kvist, då vill det liksom inte komma runt. Så då brukar jag kunna mata ner i backen så här och trycka. Då kan man liksom styra lite mer distinkt. Det där är faktiskt ett av mina bästa tips som jag brukar ge till folk som frågar om någonting. Sen vet jag inte hur det funkar på andra märken. Jag kan tänka mig att det inte funkar lika bra på John Deere när du har en kran i vägen. Men på Komatsu tycker jag att det där är klockrent. Sen ska man inte göra det i onödan, för det tar ju tid, och det är klart det sliter lite säkert på rotatorn också. Så. Men i trånga gallringar är det klockrent. Här är det även en önskan från markägarna att i största möjliga mån ska vi prioritera tall. Så att finns det 2 stycken olika trädslag, till exempel björk eller gran, som står i närheten av en tall, så ska vi försöka prioritera tallen om alla träd är friska och krya, vill säga. Det där är ju bra att veta som maskinförare vad markägaren tycker, för att om det bara hade varit liksom en gallring där man inte vet någonting, liksom en blandskog, så är det väldigt svårt att veta hur markägaren tänker, och det är inte alltid att vi gallrar fram tall bara för att. Det kan ju vara att man kommer till ett område där det är lite blötare, då försöker man ju prioritera lite mer löv kanske, eller att man kommer till någon mark som det känns som det är riktigt bra granmark, någon gammal åkermark eller något liknande bördig mark, då vill man ju kanske prioritera gran. Även om det nästan alltid för ögat är snyggt med tall. Eftersom de ofta inte har någon kvist nere, så blir det luftigt och snyggt. Så att är man som markägare och har någon önskan liksom, så är det en ganska bra grej att önska hur man tycker och tänker och vad man vill få ut av skogen. Om det är för ögat eller om det är produktion enbart eller liknande. Och sen har ju vi vissa regler att följa. Vi ska ju helst till exempel försöka hålla en lövandel på 10% om det får gå att önska. Nu kan vi inte ställa dit träd, så finns det inte 10% så är det ju så, men om det går ska vi försöka ha kvar 10% löv efter en gallring. Och det gäller ju då framförallt SCA:s egna skog, men även vissa certifierade markägare. Vi ska avsluta och visa dataskärmen lite grann. Jag ska se om jag kan ta lös den här då. Sådär då. Jag ska filma skärmen lite grann och försöka. Men här ser ni knivarna. Det är alltså diametern på trädet. Nu kör jag knivarna, så då är det max öppet och max stängt. Och här är längden. Det mäter alltså på mäthjulet. Det sitter mitt i kroppen där och så åker det ut. Så där ser man längden. Och så här kan man välja olika trädslag. Så när jag hugger, då klickar jag vilket träd jag väljer. Tall. Och så säger vi att den tror att det är en timmer. Då visar den här Sävar TT, talltimmer. Då vet jag att det ska ligga i timmer. Och så här står den vad den önskar göra för längd. Så då ser man ju vad man har för längd och vilken längd den kommer stanna på. Och så gör den en prognos här på trädet. Beroende på vilken diameter det är, vilken avsmalning den har haft, tror jag att den lägger in, samt vilken längd. Så gör den liksom en framtida prognos hur den tror att trädet ska se ut. Så då vet jag ofta att nästa bit kommer också bli en timmer. Så då kan jag hålla kvar aggregatet. Så att det är väl egentligen det. Sen har vi ju
Jag kan visa här. Då har vi tall. Och då är de här som är inlagda på tall. Då kan vi klicka på Sävar TT, produktmatris. Då får man fram här liksom skördarens prislista. Och beroende på vad det är inskrivet, det här är liksom inga priser som gäller någon markägare eller så att det här är liksom inget hemligt. Det här är bara för att få till en bra prioritering på apteringen då. Så att då försöker den göra en lista så att det blir så bra som möjligt för markägaren och sågverken får de diameterklasserna och längderna de vill ha. Sen här går vi in och väljer vilka som ska färgmärkas. Så då har vi de 2 klenaste diameterklasserna, märker vi röd på tall och blå på gran. Så att då ser skotaren att det är timmer fast det ligger kanske på gränspuck här på diameter mot massa då. Så det är ganska avancerade grejer, men ja, det är roligt när man får det att fungera. Och det här är ju ingenting vi som maskinförare gör någonting åt, utan det är ju SCA och Komatsu som har lagt in och så uppdateras de där listorna eftersom. Det kan ju vara liksom en gång i veckan eller ja, då dyker det upp liksom en frågeruta där, så klickar jag bara ja. Då har de gått in och ändrat längder och sånt där. Så att det ska ständigt vara aktuellt då. Men jag tror att vi avslutar nu. Där står filmmannen. När jag får höra nog med surr. Men som sagt, in i shoppen och kika om det är något ni gillar där. Annars så får ni hålla ut någon vecka till, så kommer det mycket videos här framöver. Roaring through the pines so tall, steel giants answering nature's call, tearing through the woods with might, underneath the moon's soft light. Forest machines hum their song, chainsaws buzzing all night